I den här uppgiften så ska jag hitta värdet på A. Så jag skriver det. Hitta värdet på talet A. Jag vet att jag har en lösning. Jag har en rot när x är lika med 4. Så då stoppar jag in 4 istället för x där och jag stoppar in en 4 istället för x där. Så att då får jag 2 multiplicerat med 4 plus a är lika med 4 plus 10. 2 gånger 4, det är 8 plus a är lika med 4 plus 10 som är 14. Och sen håller jag över talet a här och så tänker jag mig att 8 plus någonting ska bli 14. Och då måste talet som jag håller över här, det måste vara 6. För 8 plus 6 är lika med 14. Så jag får det att talet 6 är lika med mitt okända tal A.